kalla på honom så att du ska ge godis. Får han själv komma på dig. Nu lägger han sig. Vill du rira? Wow. Efter några två varv så kommer han att ge sig. Ja, ja. Wow, wow. Vilken galopp! Snacka om galopp! Shit. Är han rund eller är han rund? Han är för fan helt... Duktig. Han har jävligt bra koll på sin vänster och höger. Ja, men det har varit lite läskigt här. Bra killen. Han är mycket större. Han var nästan uppe på taket. Han vet inte hur man ska göra. Nej. Men vi tar fram honom lite för att det ser man vad står och tänker. Nej men alltså jag menar med piskan, bara lite försiktigt. Han får inte liksom backa. Det ska jag inte sen heller. Bara lite lätt framåt. Så, gå gubben. Gå och känn efter. Så. Gå nu med dig. Fram. Vi vill inte ha det där med spegeln. Fram. Han kryper in i hörnan där. Kläm inte in honom i hörnan där. Utan gå. Ja.